Isak är, han har precis fyllt 5 år nu i somras. Han är en väldigt glad och busig pojke. Jag tror att han trivs ganska bra med livet. Det är lite frustrationer emellanåt, men det kommer utifrån att vi inte alltid förstår vad han vill. Det bästa han vet är nog att på sommaren och cykla och på vintern och vara ute och leka snön. Isak bor med sin mamma Therese, pappa Ola och storebror i Brunflo. Vi får följa med under en dag då mamma är hemma med Isak. Isak kan uppfattas som vilken 5-åring som helst, men han har till exempel svårt att uttrycka sig med ord. Däremot kan Isak visa sin glädje när han cyklar. Det är det ingen som kan ta miste på. Men jag tycker att Isak kan mycket. Han är lite klumpig, eller hur man ska uttrycka sig. Han ramlar lätt och så, men han är jätteduktig på att cykla och ha den balansen. Och han förstår när vi pratar med honom. Han förstår mycket av det vi säger. Sen är det ju svårare för honom att uttrycka sig själv. Vi har använt ganska mycket tecken i början med honom, och han var duktig att teckna i början. Sen har han lagt det lite grann åt sidan, och han försöker prata mycket själv och säger saker på sitt eget sätt. Vi använder lite bildstöd också så att han kan peka. Det är fiskgratäng. Just nu är det mycket att han fysiskt pekar på vad han vill. Är han törstig så pekar han på vattengraven. Men det är mycket gissa. Om man inte kan tecken så får man ändå försöka använda kroppsspråket mycket ändå. Och att man tänker på att han faktiskt förstår mycket av det man säger. Även fast han inte pratar själv. Köttbullar. Makaroner. Ska du ha mat? Nej! Du vet inte vad du vill ha. Nej! Man behöver förstå att när Isak inte lyssnar så brukar det oftast inte hjälpa att bli arg på honom. Är det köttbullar du vill ha? Nej! För ibland gör han saker han inte får. Och när man säger åt honom så skrattar han. Och då är det ju att försöka avleda, det är det enda som hjälper. Kom på det så här då. Kom. Det är 10 mot 10. Jaha. 10. Isak föddes 4 veckor för tidigt, så att det var ingenting som var konstigt kring det. Han hade mycket ont i magen, han skrek mycket, han sov nästan ingenting. De kollade lite allt möjligt och hittade som ingenting som var konstigt. Vi visste ju inte hur det skulle vara att ha ett barn som inte hade det jobbigt. Vi visste ju som inte vad vi skulle förvänta oss. Sen gjorde de ett gentest på honom. Då fick vi veta att han hade en kromosomavvikelse då. Och att han skulle få funktionsnedsättningar utifrån det. Vi var jätteledsna eftersom vi hade haft det ganska jobbigt med första barnet. Med långa sjukhusvistelser och habilitering. Vi visste absolut ingenting om diagnosen. Phelan McDermid Syndrome är en sällsynt diagnos som påverkar kognition, motorik och kommunikation. Symptomen varierar mellan individer. Särskilt typiskt är en låg muskelspänning som ses tidigt och ett för syndromet specifikt utseende. Missbildningar i hjärta och skoliosutveckling är vanliga. Efter den då, det var det ungefär som att vi visste vad vi skulle förhålla oss till. Att han skulle ha svårt med vissa saker. Och
Och då vart det ju inte konstigt, för vi visste ju varför. Sen har det ju såklart varit jobbigt ändå. Ja, bra. Ska du ringa till pappa? Han har ju ingen diagnos som det syns på honom att han har. När människor ser Isak så tänker man att han är som vilken pojke som helst. Det kan jag tycka är svårt. Jag önskar väl att andra ska förstå att det är jobbigt och inte säga att det kommer bli bättre. Eller... För det är ingen tröst, känner vi. Utan det här, så här är livet. Och det får man acceptera. Men Isak är världens godaste pojke. Han vill gärna sitta i soffan. Han drar gärna en filt över sig och vill sitta nära. Och... Här kommer flickan som kör lastbilen. Här står tomten och hänger. Hej tomten! Störst kontakt med varandra har vi nog kanske när man sitter och läser en bok. Man kan sitta och prata och peka. Och han pekar gärna själv och försöker säga vad han ser på bilderna. Och de stunderna tycker jag om. Slut! Försöker att inte tänka så mycket på framtiden, för att vi har ju ingen aning. Ibland när jag tänker på framtiden så kan jag bli lite... orolig och inte veta vad som kommer hända. Det som får oss att kämpa vidare, det är ju att vi älskar ju våra barn. Svårare än så är det väl inte.